senaste var VM-medaljör i OS. Och så då debutanten. Och nu är det alltså dags. De två bästa ifrån varje kvartsfinal går vidare till sen bara exploderar ut från startgrinden. Och då blir Stina instängd. Det där är inget bra. Väldigt snabb och vass. Det där och är inget bra. Ligger närmast där i rött också Belorukova. Och Stina Nilsson får ligga och avvakta då tills vidare. Längst ut till höger kommer Caldwell. Hon har skaffat sig fritt svängrum medan Stina Nilsson är instängd. Ja, hon har inget svängrum alls. Hon vill ju naturligtvis hålla ett högre tempo. Det där var risken när hon fick det spåret längst till vänster. Mm, starten blev extra viktig för henne den gången. Konstant, det blir inga tider vidare. Uppe, det är Skista, det är Caldwell och det är Stina Nilsson som är trea nu. Kan hon hitta någon lucka? Ja, har i alla fall göra. Tagit sig förbi Wissnar. Tidigare för Skista kan man inte ha med sig på upploppet. Hon är blixtsnabb när hon kommer in på upploppet. Gick från tredje näst med lite lucka hela vägen fram på så duktiga spurtare som Stina och Caldwell. Fortfarande står det målfotogranskning. Ja då, ingen tvekan. Stina är före Caldwell och Skista är snabbast. Ja, det var tajt, men det gick vägen för Stina Nilsson som är klar för semifinal. Sophie Caldwell. Ingen av dem vill att det för Skista och Eides del ska gå så långsamt så att de med sina fina spurter kan avgöra det på slutet. Fallat hörde upp parten. Hon gör det, och Skista som ju är så våldsamt både startsnabb och spurtsnabb. Det är den som har rygg före de båda svenskorna. Stina Nilsson med nummer 12, Jonna Sundling med 20. Och Falla håller bra fart. Sundling tar hon sig upp en placering. Falla hanterar det här loppet alldeles utmärkt så här långt. Sundling har ju också ett väldigt fint läge och det har också den farliga, farliga Skista. Och så kommer Stina i en attack. Nu går Skista ut och stänger den lite grann. Sundling står fortfarande hot. Nu kommer Stinas attack fullt ut. Semifinalen. Känslan är att tack vare Falla så har det varit bra fart hela vägen. Sundling har en liten lucka fram. Stina Nilsson.